Sverigedemokraterna i Sörmland försöker nu stoppa en lärobok i samhällskunskap. Det var en gymnasieelev i Nyköping som hörde av sig till partiet och berättade att det i boken står att Sverigedemokraterna är en nynazistisk organisation där metoder som misshandel och trakasserier anses vara legitimt. Sverigedemokraterna har vänt sig till bokförlaget Bonniers och krävt att boken görs om men inte fått några garantier därifrån och anmäler därför boken till Skolinspektionen.